Visste du att enligt Arbetsmiljöverket måste redskap i sporthallar kontrolleras med jämna mellanrum? Svenska SIKO är en branschorganisation vars mål är att förhindra olyckor i svenska sportanläggningar genom att utföra kvalitetssäkrade inspektioner och underhållsarbeten. Svenska SIKO-certifierade företag kontrollerar material, utrustning och redskap i din sport- eller gymnastikhall och ser till att dessa kan användas riskfritt. Endast SIKO:s företag har certifierade besiktningsmän för uppgiften. När du anlitar ett företag som är certifierat av Svenska SIKO kan du därför alltid vara säker på att besiktningen utförs enligt alla nya bestämmelser och regler. Ta inga onödiga risker. Anlita ett företag certifierat av Svenska SIKO för din besiktning idag. Besök vår hemsida för mer information. Svenska SIKO, för säkrare sportanläggningar.